Det var egentligen, jag tror, jag tänkte bara att jag sa att man hade lite givare stor och tänkte att jag har risken att lägga ihop, men jag vågar inte testa så mycket att jag hade inte lärt mig. Vad lägger du sig till? Jag ska ta en bild. Jag printar ut det här också, vet du, sen så jag tar en bild. Så det motsvarar den till öppning? Ja. Mm. Lägger man in i hit, så har man det här över dit. Just det. Och tar video, om du lägger det på nytt. Jo, så det har jag. Så lägger man så det. Så lägger man det här över hit. Så det så lägger man. Det tror jag nog fast jag Katarina. Kanske vi ska prova? Så är det bara till med det. Får jag se? Jag vill se att de gör det.